What's up allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Nu är det dags, nu har det hänt. Nu kommer jag att släppa min egen death run. Jag ska inte spoila hela, men jag tänkte ändå att jag ska köra en bit och kanske visa en del av banorna och så vidare, bara för att ni ska se hur hela ser ut. Jag är så jäkla nöjd med hur banan har blivit och jag hoppas att ni kommer tycka den är kul. Jag kommer ha pris och det jag vill att ni ska göra när ni har klarat banan, lägg upp videobevis på YouTube vem som har gjort det snabbast och den personen kommer vinna ett pris. Så enkelt är det. Bildbevis kommer tyvärr inte hålla i längden, för att då kan alla skicka in och man kan Photoshop någorlunda, så kan du ändra siffror, du kan ändra och du kan skriva och så vidare. Så att, tyvärr så håller inte det, utan jag vill se hela runnen i en video. Och det är bara för att ingen ska kunna fuska till sig vinsten. Jag tror det kommer att handla om 200 kronor som jag kommer swisha till skin, battle pass, vad ni än vill använda det till. Det bestämmer ni helt själva. Just nu är jag i fly mode, så jag ska absolut inte fuska. Ni ska få se när jag själv går till My Island, start game, så kör vi. Koden ser ni högst upp, 6174-6675-5538. Den kommer stå i beskrivningen, ni kan kopiera den härifrån. Jag kommer lägga ut det på Instagram och så vidare. Följ mig där. Jawstank. Så kör vi igång. Banan heter Escape the Kraken. Det finns lite armar, alltså ett monster någonstans på banan, på lite olika ställen på banan, som jag har byggt helt själv. Det är tre personer som har hjälpt mig, som ska ha ett jättetack. Bland annat är det Skäggfobi. Han har hjälpt till så in i bomben, både med idéer, han har byggt jättemycket, han har varit här. Alltså jag skulle nästan kunna säga att det är en... Nu ska jag faila ut totalt här bara för det. Men en stor del av kartan är även hans. Så gå jättegärna in. Kolla Skäggfobi på YouTube. Jag kommer även länka hans kanal i beskrivningen. Så att ni kan gå in och kika där också. Sen är det Cassidy. En av mina mods på YouTube. Skön kille som fan. Duktig på spelet. Så in i bomben. Och detsamma med Aragorn, som också hjälpt till. Och bygga en del och hjälpa till med vissa grejer som jag insåg buggade. Varför gör man det här? Sen är det så här också att vissa av spawnpadsen är tyvärr buggade. Det är inte mitt fel, utan det är någonting som är fel i Creative just nu. Och det är att spawnpadsen är buggade, så även om jag springer över en spawnpad, eller en checkpoint rättare sagt, är ordet jag letar efter. Som den här till exempel. Dör jag här på nästa bana, så kan det vara så oturligt att jag börjar längre bak. Och det går liksom, jag kan inte göra någonting åt det, utan vi får vänta på en patch som uppdaterar skiten. Men än så länge så kan det vara buggat, bara så att ni är medvetna om det. Och som jag sa, det finns 30 coins. Det finns en hel del gömda coins. Och vissa ställen på banan där du inte dör på tydligen. Då får man bara springa runt, så finns det ställen man dör på helt enkelt. Som man får spåna om. Men det finns 30 coins. Och tar man allihopa, pluspoäng. Plus i kanten, givetvis. Så när man har klarat banan nummer 2 så kommer man till vattenvärlden. Tanken är att det ser ut som att man är under vattnet. Men här har ni en del av Kraken som kommer upp och slingrar sig och försöker förstöra Atlantis. Här kommer vi till piratdelen. Allting handlar om flintflocken. Man ska skjuta sig igenom. Där kommer ni inte komma över. Där är barriär. Härvid ska ni hoppa vidare. Kommer inte visa hur man gör detta hoppet. För att jag vill att ni själva ska fundera ut det. Här kommer vi då till Kraken. Som egentligen är den... Det är inte den stora delen av kartan. Men det är där jag har lagt mycket tid på de här tentaklerna, kan jag säga. De tog sin lilla tid att bygga. Och
Jag är jäkligt nöjd med dem. Bra. Bra fail. På den här delen så står det please move the cannon to the edge to avoid bugging. Och för den som inte kan engelska så betyder det flytta gärna fram kanonen. Ni får prova att skjuta längre bakifrån, men jag har märkt att även denna delen har buggat lite. Den typ finns som en, det är som en osynlig vägg vissa gånger man skjuter med den. Bara så att ni vet varför och hur och när och så vidare. Så att försök flytta fram det lite så hjälper det er att komma in i hålet, säger jag, och så träffar jag den osynliga vägen. Vi testar igen. Så ja. Thanks to Shake Forbi, Casty Aragon. Använd gärna min kod Jawstank i supporta creator koden. Supporta creator item open. Please visit my YouTube channel for more Fortnite content. Men banan är klarad. Där har ni koden. Hoppas att ni gillar denna. Glöm inte att lämna en kommentar om vad ni tycker om banan. Och hoppas att ni kommer att spela den som tusan. Sprid den gärna så mycket som möjligt. Spela den live och så vidare. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det gott, hej.